God morgon, eller typ inte god morgon, klockan är 20 över 1. Och idag är det den 27 september och det är onsdag och det är tredje dagen i Barcelona tror jag. Jag ska fortsätta idag, dagen är lite bättre än igår så vi får se hur mycket jag kommer filma idag. Men det är bättre än igår i alla fall så att vi kör igång med dagen. Vi har fått tag i lite sovmorgon och så men ja, så jag har precis duschat typ och jag ska ta den här ur håret och sen så ska vi typ be oss till något hotell eller någonting sånt. Jag tror inte att det är någon som är chockad. Burger King, en stor jävla XL-dricka som jag inte ens visste att jag beställde och sen en chicken long och pommes och ketchup och ja, nu äter vi. Nu är vi på en turistbyrå och Lina ska fråga om frågor till någon. She's standing there. Hon ska snart fråga han som står där. Ja. Och sen så ska vi till Calvin Klein-butiken och sen ska vi till stranden. Jag har poppat på Vans. Jag köpte två kepsar för 600 spänn. Vad heter det? Jag och Linus firar ju 2 år snart tillsammans. Så då köpte jag en keps till mig och en till honom så att vi kunde ha lika. En grå och en svart så att vi liksom får dela på dem för de var skitsnygga. Fast han vet inte om det för att jag sa att jag skulle köpa dem till mig. Men så är ju inte fallet. Vi skulle egentligen ha gått till stranden men nu ska vi gå hem. För att alla skulle äta tillsammans och klockan är typ 6. För vi är inte ens hungriga. Men nu ska vi i alla fall gå hem. De kör Lisa Ajax här. Det är lite coolt. Eller vad säger du, Veronica? Mm. Är inte det coolt? Jag har inte hört med Veronica. Nej, okej. Okay. Hon bryr sig inte. Vi sitter på Hard Rock Café och vi har beställt in mat nu. Kolla! Alltså, oh my god! Och sen och sen Veronicas mango tango, min mango tango och Linas kommer snart. Nu är vi färdigt och maten var jättegod. Och nu så ska vi gå hem till hotellet, eller lägenheten, för det är ju sista kvällen. Eller fast vi ska inte gå till hotellet, eller vi ska i alla fall gå och köpa lite godis och sånt först. Så det ska vi göra nu. Men det är varmt. Det är varmt här. Är det varmt? Ja. Känner du inte hur det blåser varmt? Nej. Kom här. Här är jättevarmt. Ja, här är det jättevarmt. Och shit, vad skönt. Åh, tänk att det är sista kvällen nu. Nej. Hörrni. Girls. It's kolla, kolla. Oj, där sover de. Men hallå. Det är sista kvällen. Ja, det är därför vi gick till Hard Rock Café och dricka drinks. Drinks. Men de var alkoholfria, som ni kanske förstår. Because we are underage. Inte jag i alla fall. Nej, du är 20, vad fan.
Ser ni Veronica? Jag tror inte man missar dig, Veronica. Aldrig. Nej. Och det är så fint med de här fontänerna. Alltså de är så jävla fina, de där fontänsakerna. Filma då, Veronica, filma. Akta, gubbe. Nu kanske ni kan se den bättre. Alltså den är så jäkla fin. Och sen här har vi ett jättestort shoppingcenter. Okej, okay, nu ska vi fråga vilken väska kostar nu, bara för att vara lite creepy. Ja, jag ska bara kolla på dem. Okej, det var inte en sån jag ville ha. Kolla, nu sa de hej till mig. Här kanske det är. Jag vill ha en sån här liten. Hola. Hola. How much for this? It was 18 euro. Okay. That's my bag. No, I don't think so. I can buy. Okay. Mm. Thank you. No. Thank you. Nej. Jag tror han först sa 14 och sen sa han helt plötsligt 15. 15? Jag tror han försökte blåsa mig. Jag hör ju aldrig siffror, för jag kan fucking inte siffror. Du skulle ha hjälpt mig, Veronica. Fan. Fan. Polis! Ja. Jag skulle nästan vilja köpa en Ben & Jerry bara för den sista kvällen. Kolla med andra. Du har en ny tävande. Nu har jag varit inne på supermarket och jag ska visa vad jag köpt. De här sakerna. Och de. Köpte jag? Ja, men nu ska vi hem. Nu är klockan 23.36. Och alltså shit, vilken blåsa jag har på mina fötter. Alltså det är sjukt. I alla fall, jag ska gå och sova nu, så vi ses igen imorgon. Ha det så bra, hejdå!